Lyxmorgon var det, ja. Och till detta program hälsas ni nu mycket välkomna. Billy, yes. I eftermiddag ska vi ägna oss åt mästarna borta i England, Manchester United, som möter Sheffield Wednesday. Vi har ju också en andra match mellan Derby och ditt favoritlag väl? Arsenal. Ja, för tillfället favoritlag. Det är två spännande matcher. Manchester United efter för helgens 7-0 vinster mot Barnsley. Då förväntar man sig givetvis väldigt mycket av dem. Men 7-0 det är lite väl för mycket. Vi är två veckor i rad, men en 2-3-0. I alla fall får vi hoppas för. Många mål ska vi kunna bjuda på. Ja. Vad ska vi säga om den andra matchen? Jag vet att du inte är riktigt säker på ditt Arsenal. Nej, inte just idag, men det kan vi återkomma till. Ja, det kan vi göra.